Hallå allihopa och varmt välkomna till ny video på min kanal. Idag så har vi något väldigt speciellt, det är inte Ultimate Team. I min förra video så sa jag i slutet av den videon att om ni vill se en video på karriärläge så kan jag fixa det, för jag är väldigt sugen på att spela karriärläge. Det är inte riktigt någonting som jag har gjort speciellt många videos på förut, men vi ska testa det idag. Så vi ska starta en ny karriär. Jag frågar inte vilket lag ni skulle vilja se det med, men det var en kommentar som sa att jag skulle göra med Newcastle. Och de fick typ 20 likes eller sånt. Men liksom, jag vet inte. För det här kommer inte riktigt bli en serie. Det här blir mest så en gångsvideo liksom. Så därför vill jag mest ta ett liksom lag som är ganska roligt att spela med. Jag vill inte ha spelarkarriär. För skillnaden på dessa är att i spelarkarriär så är du en spelare. Och i tränarkarriär så coachar du hela laget. Det jag inte fattar är att varför man inte kan ha typ ikoner eller så. Typ kunna spela med Ronaldinho och Pelé och så när man är i spelarkarriär. Det var riktigt nice. Men vi tar en tränarkarriär. Och jag vet inte riktigt om vi ska ta Newcastle. Jag har faktiskt detta, ökning med 30%. Okej, här då. Vi kan välja vilken coach vi vill ha. Man kan bygga sin egen coach. Ska vi ta en kvinna? Kanske lättare att locka in spelare till vår klubb då. Vi står inte att ändra utseendet så vi låter det bara vara som detta. Nu vet jag inte riktigt vilket lag vi ska ha. Många vill att jag ska spela med Newcastle, vilket jag fattar inte varför. Alltså då, jag vet ju att i verkligheten har de sjukt mycket pengar, men deras ekonomi. Jag känner ändå, ska vi inte ta Chelsea? Vi vill inte ha det för lätt. Vi vill inte ta typ Bayern Munich eller så. Vi vill inte ha för lätt. Och jag vill ändå se lite hur vi kan ändra jämfört med dagens Chelsea. Jag tror inte att vi kommer ha Chilwell och Kai Havertz och Werner och så. För det här jag tror inte att de är uppdaterade så mycket än. Okej, skap, jag har faktiskt ingen karriär hittills. Vi döper redan till Chelsea bara. Det här ska bli väldigt, väldigt kul. Alltså, karriärläge är så himla roligt att spela. Och om EA bara kunde fokusera på det lite mer, det hade kunnat typ ta över Ultimate Team. Det finns väldigt mycket potential till det. Vi går vidare till den här försångsturneringen. Jag vet också att man kan vinna olika mycket pengar. Det här är bara 100 000 mindre. Och jag tror att det är lättare lag. Vi kanske inte ens vinner finalen, vi får se. Nu är vi inne i Chelseas klubb. Och wow, vi är coachen. Här är laget. Jesus. Wow, det ändras mycket. Wow. Förresten, om ni såg matchen Chelsea mot Brighton, såg ni, alltså James, definitivt man of the match. Hans mål, jag tror att James fick mål och assist. Så han, det kommer nog inte vara en enda match då han inte startar. Aspilicueta dock, vi måste sätta lite respekt på hans namn. Så jag tänker att jag vill typ spela som mittback, för han gjorde det förut. Vi startar Rudiger och Aspilicueta, han är ändå högre rated. Jag skulle vilja köpa Chilwell, för jag vill byta ut Alonso i alla fall. Men sen, ska vi verkligen ha det så exakt i verkligheten som det verkligen är? Det är nog ganska många saker som jag tycker att Chelsea gjort rätt i verkligheten, som att sälja William, Pedro och Batshuayi. Men sen också vissa köp kan vi ändå ändra på, för vi vill inte se exakt samma Chelsea som i verkligheten som är här. Vi vill ändå ändra lite. Jag tycker vi ska kolla lite på spel vi kan köpa. Vi behöver först en anfallare. Jag funderar lite på Depay. Och jag vet, alltså det är långt från vad Chelsea i verkligheten skulle köpa, för jag tror till och med att Barcelona är efter Depay just nu. Men här, jag vill ändå ta lite så lite konstiga val kanske. Kanske inte de som vi vanligtvis skulle köpa. Sen en annan spel också funderar på är Vardy. Dels för att han är engelsman också, så han kommer också passa mycket bättre i Chelsea än typ Depay som är holländare. Sen finns det också, och jag vet att vi var efter Mertens en liten stund. Ganska snabbt så gick vi över till Werner istället, men Mertens var nog där i början. Så vi har dessa tre väl emellan. Jag tror att prisskillnaderna är väldigt stora. Men sen om vi ska satsa på högerback och vänsterbackar, Chilwell var det vi köpte i verkligheten. Jag tycker dock att Tagliafico hade varit ganska nice också. Alltså det känns som att det är Leicester City och Ajax som Chelsea bara köper ifrån. 26 miljoner. Det är inte jättemycket. Hur mycket kostar Chilwell? Ben Chilwell som är 22 år gammal också. 20 miljoner, okej. Och sen, vi har fått väldigt många mail från styrelsen. Europeiska kontinentalkuppen som vi vet att vi är med i, tar bort en tröjförsäljning. Och jag tror att dessa fem kommer alltid början av en ny karriärläge. Styrelsen vill att vi ska tjäna 150 miljoner på tröjförsäljning. Så det får vi tänka på. Viktigt om spelmarknaden. Spelmarknaden öppnas nu. Och sen dessa är helt onödiga. En annan sak också, vi har träning här. Det är typ här man sätter in alla
unga spelare som kan gå upp väldigt mycket ratings, som exakt Abraham. Där ser de 5. Jag tror man kan göra en lite sån här också. Sätt en etta på. Så det här är bara så standardval. Så det är bara så att vi behöver inte sätta in alla 5 spelare varenda gång vi ska träna folk. Oh! Hola, wait a minute. Torino vill köpa Hudson-Odoi för 13 miljoner. Giroud hälsar oss, nice. Trevligt att träffa dig med. Gillar du inte att vara här eller? Vad försöker ni göra, Torino? Faktiskt bara för det. Vi kommer starta Hudson-Odoi. För vi vill att han ska stanna här länge. Okej, men nu har jag spenderat jättemycket tid på menyer och så. Nu måste vi hoppa in i första matchen. Vi ska simulera den. Kan vi vinna mot Lyon? Är vi ute redan nu? Kepa, jag svär på Gud om du skickar ut oss. Jag vet inte om vi... Okej, nej, vi är inte ute. Det är gruppspel. Kepa måste åka ut. Eller vet ni vad? Vi skickar inte ut honom direkt. Men någon jag vill att Chelsea ska köpa i verkligheten är Oblak. Jan Oblak. Han är faktiskt 26 år gammal. Det är inte jättegammalt. Han är definitivt någon jag är väldigt intresserad av. 77 miljoner! Det är typ hela vår övergångsbudget. Okej, vänta, vi måste ha någon billigare. Onana, snälla. 37 miljoner. Det är inte jättedåligt. Onana för 37 miljoner. Vi ska försöka att... Vi låter Kepa spela lite till i första matchen, så det kan inte vara hans fel i första matchen. Vi måste få mer mål. Och det är det jag hatar också i simuleringen. Det är ingen spänning. Jag tror att i FIFA 19 så blir det så att minuterna tickar på för speltiden. Så det första, andra och sen liksom när det väl händer ett mål så går det lite långsammare och det kommer upp så. Nu så hoppar de till slutet av matchen direkt. Så bara bam. Jag tycker att EA borde byta tillbaks till systemet de hade i FIFA 19. När det var, för jag tror att det gick från, jag är säker på att det gick från 1, 2, 3, 4, 5 minuter. Så här, det bara hoppar direkt till 2-1. Liksom, man vill ändå se när målen kommer ut. Man vill se när, alltså, när bytena sker. När gula korten kommer och så. Vi har Pulisic och Abraham gör mål. Någonting, vi har Porto som vi ska möta. Vänta, det står att vi har Trezze. Jag får veta att Jamie Vardy har kontaktats av Inter. Oh, vi har Richarlison. Oj, oj, oj. Richarlison är ett bra val. Jag tror att Ben Chilwell hade passat bättre i vårt lag som engelsman. Så nu ska vi ska köpa vår första spelare. Vi ska köpa dem. Inget lån. Köpa Ben Chilwell. Oh, kolla vilket fint rum. Trevligt träff. Ja, det här är också lite det stela med FIFA 20 karriärläge. De säger ingenting. Det är helt tyst. Man ser munnen prata, man ser texten, men de säger ingenting. För ibland om du köper en spelare från typ Liverpool så kommer ju faktiskt alltså Jürgen Klopp. Men han säger ingenting. Varför kan man inte bara göra någon, alltså, dubbare? Bara dubba in en massa röster. Det är jättestelt att inte höra någonting. Vi vill definitivt ge en summa. Vi vill inte byta någon spelare. Och jag är ganska säker på om du byter spelare så måste du ändå lägga till en summa. Så vi kan sätta 25 miljoner. Det är kanske lite. Han är värd 20 miljoner. De vill ha 30. 27,5. Vi möts halvvägs. Och så lägger vi till en försäljningsklausul på 10%. För vi kommer inte sälja honom, det spelar ingen roll egentligen, vi kan ta på 25%. 29 miljoner, inte bara för att du ska vara irriterande. Du skulle bara ta det, nu säger jag 29 miljoner och du måste ta det. Ja, de är okej med det. Vi har Ben Chilwell, eller typ, vi måste först förhandla med honom om hans veckolön och så. Och kolla, han är uppklädd och allting. Vilken roll, okej, han kommer definitivt vara avgörande eller viktig. Vi ser inte viktig. Han kommer ändå byta lite med Alonso och Reece James. Jag tror också att Chilwell kan spela som högerback. Okej, kontraktslängden. Vi vill ändå ha honom i typ 5 år. Alltså han är väldigt lovande. Okej, det låter bra. Oj, de hoppar direkt in. 10 hålla nollor. Oh, den där är bra. Den där är väldigt bra. När du ser denna hålla nollor, speciellt på alltså försvarare och typ CDM så, det är extremt bra. Jag tycker att det ser bra ut. Han får mindre lön här än i Leicester City, men han vill ha det, så vi godtar det. Det ser jättebra ut. Ja, vi bara tar dem. Ben Chilwell är med i vårt lag nu, precis som i verkligheten. Ben Chilwell måste in. Zuma, vi bör starta Zuma. Christensen, jag vet inte varför du, alltså du borde ha lämnat för länge sedan, man. En spelare jag funderar på väldigt mycket är att köpa tillbaks Eden Hazard. Och jag vet, det är jättekonstigt, men jag vill typ verkligen göra det. Jag vill köpa tillbaks Eden Hazard, Diego Costa och Oscar. Vi möter nu FC Porto. Var ligger vi i gruppen? Vi ligger 3 i gruppen, det är hyfsat.
2-0, enkel vinst. Willian och Pulisic, extremt bra. Bacha gjorde inte någonting tydligen. Då ligger vi i cup. Vi vidare till semifinaler. Wow. Det finns också Diego Costa. Som han spelade ju för Chelsea förut. Men han håller ändå formen ganska bra nu. Han slog ut Liverpool ur Champions League. Han är ändå 30 år gammal, det är inte jätte... 21, vad du skojar. Det är ingenting. Jag tror inte att... Okej, vi byter ut någon. Oh, vi har ett bud på FC Bayern. Bayern vill ha Oliver Giroud. 10 miljoner för Giroud. Ska vi förhandla? Han är värd mellan 10 och 15 miljoner. Klubbrepresentant för FC Bayern. Han heter Hans Flick. Vi säger 16. Vi är lite så galna. De kanske bara tackar nej till det direkt. Men varför skulle FC Bayern vilja ha Giroud? De har väldigt många anfallare. 15, bara exakt på vad han är värd. Det är absolut maxbudet. 13. Okej, om vi sätter 1400, eller 14 miljoner, det kan de inte säga nej till. Det är bara 300 000 mer. Och vi behöver de pengarna till typ löner och så. Hur kan ni inte bara bjuda 300 000 mer? Kolla, det där är jag. Det där är så jag nu. FC Bayern vann precis Champions League. De kan inte bjuda 300 000 till. Vilka snåljåpar. Bort med. Jag vill ändå inte sälja Giroud. Det här, jag hatar att det bara hoppar direkt. Kom igen nu, jag hatar att hoppa direkt. Oh, vi vann på straffar. Hade det här, alltså då, EA, varför gjorde ni så här? Vem signerade på att man skulle ta bort att det blev så här intens? Oh, vi är i finalen mot Milan. Jag tror ändå att vi kommer starta på samma sätt. Någon av Manchester United. De budar mer för Pedro än vad Oliver Giroud fick. Som är startande anfallare för Frankrikes nationallag. Det är helt galet. Jag har inga större problem med det. Kepa måste dock starta. Okej, det här är inte verkligheten. Det här är Semande. FC Barcelona köper Leroy Sané. Kom igen nu Chelsea. Vi vinner mot Milan. Snälla nu. Vi vinner mot Milan. Yes! 2-1. Reece James i målet också. Abraham. Åh, vad jag skulle vilja se. Nej, Pulisic är skadad. Nej. Vi vann kupen, kontinentalkupen. Vi får spela bud på Zuma för 30 miljoner från Roma. Det är lite i mitten av vad vi borde få. Så vi accepterar det. Och spelarskada. Han har en bruten tå. 6 veckor för en bruten tå! Skjut med andra foten bara. Men nu vill jag köpa en riktigt bra spelare. Jag tror inte, vi har bara fått 2 miljoner i vinst. Men vi har 100 miljoner i övergångsbudget. Är den här Hazard, mannen, va? Du trivs ju inte i Real Madrid, eller hur? Du vill ju inte vara där. För jag vet också att Pulisic är typ en lite sämre version av Eden Hazard. Men sen också, vill vi verkligen vänta så länge på att bara... För han kan spela som centerforward, han kan spela som forward. Det här är så svårt. Jag vet inte, jag vill typ göra fler episoder på karriärläge, men det är om ni vill se det också. Jag tror nästan att vi måste avsluta den här videon ganska snart. Oh, just det finns också Jadon Sancho, som såklart var linkad. Han var linkad till alla klubbar förut. Han är 19 år gammal. 65 miljoner för Jadon Sancho. Det är nästan ett rån. Vi har 112 miljoner i övergångsbudget. Så vänta, nej, han kommer definitivt inte gå för typ 70 miljoner. De kommer definitivt vilja ha typ 100 miljoner. Åh, 115 miljoner. Ska vi försöka buda någon spelare också? Om vi ökar den här procenten, sänker vi till... Det är lite utpressande kanske. 100 miljoner exakt. Med 25 miljoner. Ni vill ha 14 miljoner. Ja, 114 miljoner. 110. Så då är det en deal. Åh nej. De kommer säga nej. Okej, 110 miljoner. Vi kan ha Jadon Sancho, det är inte säkert. Men ska vi verkligen splasha 110 miljoner på en Jadon Sancho? 21 miljoner för Diego Costa, det är så mycket bättre pris. Diego Costa kommer ändå sluta om typ 4 år. Diego Costa, 30 år gammal, kan inte kosta för mer än 25 miljoner. Hade vi fått Diego Costa för 25 miljoner, det är extremt bra pris enligt mig. Vet du vad, Simone, jag gillar dig mannen. Så du får 27 miljoner 500 000. Vi möts halvvägs. Oh, han är nice. Han är bra. Vi förhandlar. Det kostar. Kom tillbaks till oss förhandlingen. Kom tillbaks. Din lön kan inte vara så hög, mannen. 110 miljoner. Nej, 110 000 i lön. Min vän, Ben Chilwell.
kunde tänka sig typ 70 miljoner. 70 000. Och du vill ha 110 000 vid 30 års ålder. 10 mål, han kommer definitivt inte göra 10 mål, så det gör ingenting. Okej, det är faktiskt rimligt, det är faktiskt rimligt. Vi tar detta. Han kommer inte starta alla matcher. Diego Costa kommer ändå starta första Premier League-matchen. Och vi får se om det går. Nu laggar lite. Så nu har vi 4 anfallare. Och vi kanske till och med köper en till. För Diego Costa, typ, han ska vara andra valet. Övergångsbudget på Sancho. Hej, vi har granskat. 110 miljoner, men vidare klausul. Men det var exakt vad jag offrade. Kan vi få 110 miljoner? Nej, det är väldigt tajt alltså. Vet du vad? Jag tycker att vi avslutar karriärlägsvideon där. Om ni vill se mer karriärläge får ni tumma upp den här videon. Kan vi få 400 likes så släpper jag till en video på karriärläge. Exakt där vi slutade kommer vi starta nästa video om det blir en till. 400 likes. Just nu i detta stage av FIFA att jag får knappt några visningar på allt med team. Och att jag ens skulle få visningar på karriärläge är ganska sanslös. Men jag hoppas att ni tar hand om er nu där ute, var ni än är. Och tumma upp den här videon om ni vill se mer. Kommentera också vilka spelare ni skulle vilja att jag köper. Prenumerera om ni är nya, så ses vi i nästa video. Ta hand om er och hej då.